Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i det första heatet då utav World Summer Cup Junior Heat 1, alltså ett Oddi och Minna Karjalainen har tagit hand om befälet, stod lite före de övriga. Sedan följer två Algunens IP, 3H Stops Elite som finns där som framme som tvåa, ser ut som här först i andra spår, nummer 3H Stops Elite och ser indäcka den. Kommer här med varvet kvar då, så är det nummer 3 Hostops Elite som är på väg att överta fram som tvåa, två Algunens IP. Tittar vi längre ner i fältet så har vi Markvlus kort sådan för 7 Silver Princess. Och så galopperar kort också 5 Emros Karisma. Finner dock benen i andra spår där bakom, sedan 8 Månstops Prisma Jill Williams som följer som där bakom, sedan allra sist 6 Hålstops Gipsy. Strax ur den första svängen för de tre främsta ekipagen i andra spår, där finns 3 Hålstops Elite. Och ser in Dekoden som är på väg att koppla ett grepp här på invändiga 2 Algunens IP. Sedan har vi en lucka ner till ett Oddi. Ja, där sedan framme som fjärdes bra går 7 Silver Princess Maria Rosé Sureda som har framme där sedan som fjärde med galopperar kort, finner dock benen snabbt. Sedan är det 4 Mormos Moster Britta och Lydia Pastor. Ute här på långsidan fortsatt ledning för nummer 3 Hålstops Elite som har ett par längder nu ner till andra hästen 2 Diskvalificerad nummer 7 Silver Princess. Fortsatt en klar ledning där framme för 3 Hålstops Elite som är på väg här in i den sista svängen alldeles strax, dryga närmast ut för språnget ner till 2 Algunens IP. Jagar där bakom sedan som tredje häst, gör fortsatt nummer 1 Oddi. Sedan följer där invändigt läge för 4 Mormos Moster Britta. Bra ut i spåren går också nummer 6 Håst. Diskvalificerad nummer 5 Emros Karisma. För Elise van der Putte. Som kommer här i mitten av den sista svängen så har vi nummer 3, Hålstops Elite som har en betryggande ledning här strax inför upploppet i det första uttagningsloppet utav World Summer Cup Junior Heat 1 alltså. Så leder 3, Hålstops Elite kommer först in här på upploppet i en relativt klar ledning. För Serin Dekodan. Diskvalificerad nummer 6, Hålstops Gipsy. Klar ledning för nummer 3, Hålstops Elite. 2 Algunens IP fortsatt där bakom som jagar som tvåa. Men de har alltjämt längder att plocka på invändiga och ledande nummer 3, Hålstops Elite. Serine Dekodan som har en betryggande ledning här och kommer att fixa segern om ingenting händer här när vi är 100 meter kvar till mål. Bra avslutning också bland annat från nummer 4 Mormos Moster Britta som faktiskt kommer närmare här inne på upploppet och närmar sig. 4 Mormos Moster Britta längre ut också 6 Hålstops Gipsy, men invändigt här har vi nummer 3 Hålstops Elite så närmar sig här mitt i banan nummer 6 Hålstops Gipsy som kommer upp på utsidan den sista biten. 6 Hålstops Gipsy, Elise van der Putte.